i varje. Pallen ska ha 12 lådor på höjden. Och saknas det paket så är det bara att sätta på. Dagens personalinformation gäller om företagets verksamhet. Har du fått glosoppa? Nej, jag kollar på bilarna sen. Var är du ifrån? Jag är från Göteborg. Du då? Området? Det är härifrån. Det är inte mer med det. Vi har ju haft en tuff tid. Vi är tvungna att säga upp personal. De träffarna som vi har här nu, de ska hjälpa er att få upp självförtroendet igen. Välkommen till mitt företag. Varför vill du jobba just här? Men vad gör du med pappa då? Pappa är vuxen. Vad ska vi göra med pappa? Du pratar till och med sämre svenska än jag. Och så kallar de mig för svartskalle. Så, jag tror det kom fel ut. Alltså, jag tror inte han menade så.